Detta har hänt. Depart for adventure. Man kan faktiskt inte lita på spakarna i Nintendo 64. Nej, de rör sig ju själv så. Vi leder. Två steg. Då ska jag ganska otur. Jag tar från Mario, han har flest. Vi kan ju pröva. Okej, så du har 0 coins. Vad hade du exakt för? Nej, du hade. Nej, jag har 11 coins. Du har någon stjärna. Jag har 16 coins. Det var dyrt för en stjärna. Det här är ju spännande. Oj. Okej, vad händer nu då? Det är spännande att se. Han tar alla mina stjärnor. Now hear this, wow, you get to ride in that cool Ultra Bowser cannon. All right, you're incredibly lucky. Oj. 20 spänn. Ja, det där var ju verkligen inte värt det. En hel stjärna. Det där var inte värt det. Så han tvingar in en i en kanon som man inte vill ha egentligen. Alltså. Och så kläs han dig i röden. Jaha. Är det bara random vilken man kommer till, eller? Jag vet inte. Han klöster ju bara. Du fick ju nästan åka kanonen. Du blev verkligen fucked. Nu kan du betala så att du kom dit igen. Ska du inte. Det tänker inte jag göra. Det tycker jag väl upp. Hela den resan kostade mig 30 spänn. Eller 22 blev det ju. För jag vann 8 spänn också där. Ja. Bring somebody here. Nej, jag tänker inte göra någonting med dig. Alltså vänta, hamnar jag inte jag på Bowser nu? Nej, frågetecken tror jag. Nej, den där. Nu är det team. Och jag är med. Du leder. Bobsled run. Är den här man ser rövålen i? Nej, det är den. Det är tvåan. Det är min pengi. Ja, just det. Det så gör man. Push. Man äggar i början och sen då stirrar man bara. Ah, okej. Okay. Kom igen nu. Pitch! Det är skönt om man bara behöver ägga i början. Shit, vad mycket snabbare! Jag är bäst på att ägga, vet du! Ja, men ni kommer åka ur. Det är bara... Kör Peach. Stressa inte för mycket, Peach. Fan. Vad nervös jag är. Ah! Du tryck framåt med spaken, va? Nej! Jag kommer! Vad jävlar vad du trycker ut, Anus! Flytta på dig till tecken! Nej, nej, nej! Snabbt. Och kul. Du kan åka. Jag blockar dig. Då kör vi. Det tar in i sig. Yes, yes. Ta lugnt Peach, de är ute. Nu ska vi bara ta lugnt. Nej, är det? Jag snar dig på riktigt i ansiktet. Vad har ni där? Ja, bra Peach. Allt vi behöver göra är att inte fejla. Det var ni som pushade ut mig. Ja, det är det som var bra. Nej, inte boost. Inte boost för helvete! Kör sakta Peach, lugna dig. Ingen stress, nu. Yes! New record. Vet du vad jag Peach gjorde i baksätet efter det här? Vi firade lite. Ja, jag kan tänka mig det. Oj. Gud, du har inte ens fått. Fan, vad fira till. Då hade din stjärna rykt. Nej, skoja. Jag hade tagit Mario. Ja, det hoppas jag. Det var Mario som gjorde att jag förlorade. Vem har mest pengar då? Inte jag i alla fall. Det är Peach. Det är Peach. Som jag just fick ihop det med i baksätet som ni ska ha på. Hon betalade dig. Ja. Och så spännande sig. Så brukar jag också känna när jag tar ut pengar på banken i standard. Ja. Oh, nu får du äta lite eget minigame. Åh, det är alltid trevligt. Oj, varför var den här grön? För att man vinner pengar på den. Det gör man nog på alla. Men, varför då? Men jag tror att man kan vinna olika mycket pengar på den. Så den här är special för att den var grön? Ja. Jump on the piranha plants and come out of the pipes and knock them the fuck så down. Så många piranha plants du hoppar på som mycket get pengar coins får. For each jump. Exakt. Well, motherfucker. Och det kommer bara fler och fler hela tiden. Måste jag... Okej. Okay. Inga ass-pounding, utan bara hoppa. Bara hoppa. Kom igen, Doug. Well, I jump on you. Yeah. One. Oh, bitch. Boy. Du kan dubbelhoppa, du kan hoppa. Motherfucker, jag förstod det. Oh. Ah! Så sista. Jag vill inte hoppa. Nej, du klarar mig. Jag vill inte falla ut. Eller ta lugnt och få lite pengar. Än att ta det hetsigt. Oh! Du kan nog inte falla ut.
Ja. En. Kom igen då, apa! Yes! Det är ändå ganska mycket pengar. Det här var fan bra. Och de kan byta med. Ja. Jag bad dig fucking inte. Jag tror att det är sista. Jävla mycket pengar. Det var därför de var grön, för de var en extra special bitch. Alltså förlåt om mitt språk håller på ämnen. Det är det där spelet som framkallar. Man får svära på min kanal. Ja, i alla fall när man kör Mario Party. Men det är så himla mycket hela tiden. Oj, nu gick det bra helt plötsligt. Jävlar vad mycket pengar du har. Ja, man är ju bäst. Nu är du som har konstar. Och så har man såna humörsvängningar i sånt här spel också. Nu är jag lycklig. Vad händer? Jag vet inte. Vad händer? Hon bytte plats med mig. Helt random. Blev du glad eller ledsen? Nej, ledsen tror jag. Du vet. Jag kommer ju längre ifrån världen. Men vad fan? Va? Nu hoppas jag att jag också får en sån där. Nej, han bytte plats med mig. Varför? Nej, han bytte plats med Peach. Nu, vi kommer vara på samma team möjligen. Varför? Okej, nu ska vi se om jag får en sån också. Nej, det fick jag inte. Va? Varför som... fick de? Det kom typ aliens till Mario Party och bara teleportera, eller? Fan, vad random att båda fick. Jaha, du. Jag tror inte sån här grej som... Nu är du här igen. Du är fan alltid här, Filip. Ja. Spelet gillar inte mig. Alltså... Snurrpelle. Jag kommer hamna på frågetecknet, tror jag. Ja, vad händer då? Byt kanoner. Jag tror att de byter plats. Eller att de siktar åt olika håll. Vi får väl se. Ja, det får vi se. Ja, jag tror inte det är så. Oj. Bam. Fred bomb. Va? Ja, det blir så. Oj. Måste jag säga, varje bomb justerar sin kanon. Nej, varje bomb. Okej, va? Nu kommer jag ju fan sprängas tillbaka till det dit jag kommer ifrån. Va? Alla mot dig. Oh, kom då. Kom då. Det är det vi ska göra. Bash and cash. Oh. Jag tror att vi bara ska slå dig och ta pengar. Det lät inget kul. Jag måste kunna göra. Vad kan du göra? DK, move and jump. Du ska hoppa på oss och fly. Va? Jag tror det. Så det är bara ett jag förlorar pengar och blir buttfuckad game. Du kanske kan hoppa på oss och ta pengar, jag vet inte. Du, nej, nu kommer jag bli så triggered. Alltså, nej. Helvete. Verkligen... Tänk om ni drainar alla mina pengar. Ja, tänk om. Helvete. Nu jävlar. Nej, du kan inte ta jag kan inte ens göra något, det är sämsta! Nej! Ta den. Bra. Men det är ganska svårt att hugga dig. Jag kommer inte få några pengar. Hoppa! Det här är verkligen dåligt för den som är... Det är sämst! Nej, och de får bort från mig också. Vet du hur mycket jag förlorade? Säkert 20 spänn. Jag fick ingenting av dem. Säkert 20 spänn. Helvete! Det där var fan inte kul. Var är stjärnan någonstans? Ingen som har tagit en stjärna på länge. Andas ut min ilska. Åh nej, vänta, hur mycket pengar har hon? Åh nej, hon kommer ta mig. Nej, hon, ja. Men hon hade inte råd med en stjärna. Ditt äckel! Jag tror att du kan klara det. Jag trodde vi hade någonting, Peach. Jävlar vad mycket... Alltså jag blir bara drainad! Vad är det som händer? Jag blir sönderdrainad, de här under. Inte han också. Men han hade tagit från Peach. Ja, du vet vad han är. Alla gillar att hamna in. Om jag hamnar där, då kommer jag ta från Peach. Jag lovar dig, jag är din vän. Eller... Du slog mig med hammaren. Det är sant. Nu hoppas jag att jag får... Ja, du måste ha mycket för att... 36 spänn. That's a lot. Buried treasure. Oh nej! Det är när man ska gräva sig fram. Det här är bara tur. Typ bara tur. Man kan hitta pilar. Alltså, hur är det man kör egentligen? Man diggar dem igen. Ja, och så följer man pilarna till en treasure. Okay. Är det bara en treasure eller fel treasure? En treasure. En treasure och flera pilar. Det här är helt omöjligt egentligen. Den kan ju inte vara närmare än någon annan. Jo, det kan den. Det vet man aldrig. Okej, jag slutar spela. Så himla skill. Det där är så himla fusk.
Jag kände ju att det var jag hatar det här minigamet samtidigt som jag älskar du, det. Du, alla slog mig med hammaren och jag var helt hjälplös. Ja, men du har ändå 56 spänn. Ja, för att jag fucking har tjänat mina pengar så kom ni och slog mig med en hammare. Ja, jag fick ingenting av dem pengarna. Ja, de det... andra roffade åt sig. Ja, så fy fan. Åh, det händer ju inget. Men vi måste ta oss till stjärnan. Okay. Ja, men nu kommer jag få pengar i alla fall. Ha! Hoppas jag. Okej, Peach. Jag kommer ta från Peach. Peach, Peach. Det var nästan att jag tog från dig, men Peach. Det är så frestande att trycka på stora bokstäverna, Dico. Hur ska jag trycka också? Pröva. Gör för att. Bara ifall att. Sex. Det är okej. Okay. Okej, okay, nu har jag 20 i alla fall. 23. Okej, okay, vad ska vi spela nu allihopa? Bounce Away. Jag tror att det här finns i Mario Party 2 också. Men i Mario Party 2 kommer du upp. Nej, i slutet så kommer du upp en stor jävla kanon. Oj. Det gör det inte. Ja, just det. Kan man assbounce? I det här brukar det oftast bli Thai. Ja. Om man inte hoppar och bouncer för mycket på folk, då kan man flyga ut. Ja, det vet jag är vanligt. Det är ganska vanligt. Det är ett vanligt problem i Hållberg. Förutom. Kolla. Kan man assbounce? Nej, kan man. Jag är lördag slippery. Hoho! Gud, det är så fucker. Kom med den stora bomben. Jag vill slåss. Ja, det hade varit mer action. Fem. Alla vi kommer taja. Va, det var inte så stor bomb? Nej, det är bara det i Mario Party 2. De så här, de, när de hade gjort det spelet, bara, det känns som att de som saknas är en stor bomb i nästa. Nej, alla fick 10. Oh, det var jättebra. Jag trodde att alla skulle få ingenting.